Och då tar jag chansen igen och hälsar hjärtligt välkomna till detta frukostseminarium. Det är en fråga som intresserat många, ser vi. Och av förståeliga skäl. Därför att för oss och för olika organisationer i Sverige är det ju en ständig fråga. Hur ska man hitta det ultimata bidragssystemet som svarar upp till riksdag, regering eller andra beslutsfattares intentioner med bidraget och skapar alltså optimala förutsättningar för de som mottar det att bedriva en verksamhet som man själv också kan påverka och initiera. Detta har vi naturligtvis hållit på med under hela tiden som Folkbildningsrådet har jobbat här. Och det är väl så att bidragsmodeller, de är i ständig process. Och det innebär, kan jag redan nu säga, att det som vi idag pratar om, som var modeller för bidragsgivning till studieförbund och folkhögskolor som trädde i kraft fullt ut 2012. Idag har styrelsen sammanträde, Katarina, vår ordförande, sitter här. Och de ska ställa sig bakom ett remissförslag som ska skickas ut. Och då börjar vi med förslag till bidrag till studieförbunden. Men vi har redan påbörjat arbetet med översynen av bidragsmodellerna för folkhögskolorna. Och då kan man säga så här, ska man hålla på så ständigt? Var femte år så byter man modeller och gör förändringar och så vidare. Ja, kan jag säga. Det gjorde SÖ också. Så att, varför ska inte vi göra det? Det är väl så. Samhället förändras, villkoren förändras och det finns nya, så att säga, kunskaper och erfarenheter som man ska beakta. Så det är ju inte givet att modeller har liksom 10 eller 15-åriga tider som de håller. Men det vore ju önskvärt. Och det kan vi ju nog vara överens om. Att skulle vi hitta modeller som håller betydligt längre tid, så skulle det underlätta för oss allihopa. Så att vi får väl hoppas då att de erfarenheterna som nu Erik och Rolf delar med sig till oss. Rolf som har erfarenhet, statsvetare, men erfarenhet av att utvärdera mycket inom statsförvaltningen. Erik som är ekonom och har borrat ner sig och varit med på massor av våra möten, får vi säga, både under processtiden och senare också. För att då studera på vilket sätt vi inom Folkbildningsrådet har jobbat med att plocka fram modellerna. Och idag, sa jag till dem, är det examen. Så tillvida att idag redovisar Rolf och Erik sina, kan man säga, sammanfattande erfarenheter och analyser av det arbete som det handlade om att få fram modellerna, implementeringen hos bidragsmottagarna i deras verksamhet och sen vilka erfarenheter man kan dra nu. Jag hoppas att det blir en givande dag och att det blir intressant för oss alla. Så välkomna och varsågod. Nej. Bra. Ja, tack så mycket. Kul att vara här på vår examen, tycker Erik och jag. Signil sa att vi är populära. Det kan ju bero på flera olika saker. Antingen gillar man det som finns eller också har man mycket synpunkter på det som vi kommer att säga. Det beror lite grann på. Men vi har då hållit på med ett arbete under ett par år. Inte hela tiden, men till och från i olika. Som vi också gör lite andra olika saker vid sidan om. Men nu har vi kommit till slutpunkten och den rapporten som ni har då, som heter Att styra eller icke styra. Vi hade förslag på andra titlar, men det är alltid lite dubbla stolar eller vad det nu kan vara. Jag tror att Folkbildningsrådet känner igen sig, även departementet, man sitter på lite dubbla stolar. Vi tänkte då gå igenom den här rapporten lite granna. Och det är precis som Britten sa, alltså vårt uppdrag som vi fick då för ett par år sedan är ju att vi skulle titta på processen som då var att ta fram det bidrag då som gällde från 2012. Och vi har då en delrapport som vi kom ut med då 2012 som hette då Ett system som alla kan leva med. Vi tittade också på implementeringen av modellerna som då blev delrapport 2 som kom då 2013.
Och sen har vi då den tredje rapporten som tar upp effekterna av modellerna, men det är också en slutrapport. Så i rapporten, för er som inte har läst, så är det också en sammanfattning utav de två första. Det finns naturligtvis mer i de två första, men det viktigaste kan vi säga finns i den här slutrapporten. Och det gör vi också lite analyser utav helheten på något sätt. Och det vi inte gör, det kan ju tyckas att det är lite att dra sig undan eller på något sätt säga att ja, alltså vi försöker synliggöra den här modellen så som vi ser utifrån som då betraktare. Och vad den liksom får för konsekvenser. Vi föreslår inte nya modeller, det kanske någon hade hoppats på även på rådet. Har ni inte lösningen nu då? Så, men det har vi inte. Lite synpunkter på hur det ser ut. Sen är det så, ska vi ju säga, att vi har studerat själva processen. Vi har då inte haft synpunkter på om verksamheterna är bra eller inte. För det är ju ett helt annat projekt då. Som också naturligtvis kan vara viktigt och så då. Nu förstod jag att Statskontoret också skulle se över och göra en utvärdering då. Men vi har tittat på processen i sig. Sen har vi då haft som underlag, jag ska bara säga väldigt kort, en mängd utav data. Vi har ju gjort en mängd intervjuer, det är en ganska lång tidsperiod, av alla dåvarande styrelseledamöter och så vidare, deltagare i beredningsgrupperna så som det såg ut då. Och vi har naturligtvis gjort både enkäter till både folkhögskolor, studieförbund. Vi har också varit med i beredningsgruppernas arbete och så vidare. Och sen har vi naturligtvis ett oerhört stort skriftligt material, det kan ni ju läsa. Och där måste vi samtidigt säga att vi har fått oerhört stor hjälp av rådet. Inte bara som har ställt upp med otroligt mycket hjälp till oss. Annars hade det inte funkat. Så det är både formellt och informellt material. Så jag tänkte börja gå igenom hur det här beredningsgruppsarbetet var. För folkhögskolor och för studieförbund. Erik tar upp lite mer om implementeringen senare då. Och de här beredningsgrupperna som fanns då, där både studieförbund och folkhögskolor bestod ju av personer som representerade själva medlemmarna, alltså representanter för medlemmarna. Och när man startar en sån grupp, som vi förstår, så är det ju ganska mycket önskemål som man har. Alltså regering och riksdag har önskemål hur det ska se ut. Styrelsen har gett ett uppdrag. Och det finns naturligtvis alltid önskemål från folkhögskolor, studieförbund som man har framfört på konferenser och framställningar till rådet. Men sen är det så att representanterna också är ju människor. Alltså de har ju också egna ingångsvärden. Men man ska också företräda sina organisationer. Så det är ett ganska svårt uppdrag som vi ser att försöka tillgodose de flesta. Om vi börjar då bara kort med beredningsgrupp. För folkhögskolor så var ingångsvärdena och det man ville göra när det gällde folkhögskolor var att man ville på något sätt skapa förändring. Man hade egentligen ganska stor ambition att vi ville få ett ökat tryck. Man ville öka utvecklingstrycket. Man ville betona den allmänna kursens betydelse för man ville satsa på de som var lågutbildade menar man. Och så ville man inleda ett kvalitetsarbete. Och det var inte så konstigt därför att regeringen har ju betonat ända sedan det här bildades 91 att man skulle prata om kvalitet och det skulle komma in kvalitetsfrågor i själva bidragssystemet. Då hade man ett antal förslag som är några förslag. Och för den som är intresserad av finns ju de här delrapporterna också då. Men för att öka det här trycket så dels ville man ta bort utvecklings- och profileringsbidraget. Därför att det fick ju alla ta del av så man tyckte det skapade inte så mycket utveckling. Man ville omfördela antalet deltagarveckor som man då har inom folkhögskolorna. Utifrån ett antal kvalitativa kriterier. Man hade inte bestämt sig exakt vilka de skulle vara utan det skulle en grupp fundera på efteråt. Man ville omfördela från stora till små skolor för man tyckte att en del var för små. Alltså man antog att större skolor hade större förutsättningar att, så att säga, utvecklas mera. Och man vill ge ett extra stöd till deltagare med lägre utbildning.
så ville man också öka lärartätheten när det gäller förstärkningsbidraget. Det var också ett sätt att man ville på något sätt skapa bättre förutsättningar och kvalitet i undervisning och så. När vi sen kommer till remissvaren som vi har gått igenom ganska mycket i vår första rapport, så var det mycket synpunkter. Inte på allt. En del förslag tycker man var väldigt bra, men det var också väldigt kraftiga reaktioner. Det här är några av de här citaten som vi har plockat upp. Och när det gäller det här med utvecklings- och profileringsbidraget, så gillar man inte riktigt det där att det centralt ska bestämmas vad som är utveckling. Och att omfördela deltagarvektor och så vidare. Det tyckte man var en fundamental misstolkning av folkhögskolornas frihet att forma sig själva. Omfördelning mellan skolor, det är klart de som var små tyckte att det var ganska bra. Men de som var större undrar, vad är det för syfte med det här? Vad ska det skapa? Är det så att alla skolor ska bli lika stora? Och hur ska man gå tillväga? Som man säger liksom lite sådär uppkäftigt. Säljer man klassrum, säljer 5% av pelletsbannan, klipper bara gräset på halva volleybollplanen och så vidare. Ja, lite kreativt så. Så att det fanns någon sorts, ja, läser man remissvaren så var ganska sådär väldigt kritiska. Och det är lite av ett drama om man läser det här. Jag tycker lite kul var det för oss liksom att. Och att folk är väldigt öppna, det tycker vi är ganska fantastiskt. Alltså folk håller inte igen heller, det kanske man skulle göra på annat håll. Man skulle kanske inte våga säga sådär, men inom folkbildningen så säger man sådär i alla fall. Så att men vi har tagit bort vem som har sagt vad, så att det är liksom inget problem. Det som man var kanske oerhört kritisk till, det var det här omfördelning utifrån kvalitativa kriterier. Och det här är någon sorts, har man ju diskuterat jättelänge inom folkbildning, och det skapar samma turbulens varje gång. Någon tyckte så här, ska man tycka om det här? De här kvalitativa kriterier som ska utarbetas 2011 är lika omöjliga att tycka om som grisen i säcken. En annan tycker alltså ännu ett förslag som gagnar central styrning. Alltså det handlar om centralisering, vem ska nu bestämma hur de här kriterierna ska se ut. Så ni märker, finns det alltid någonting. Man vill helt enkelt inte bli styrd. Och vem vill bli det? Men i alla fall, här kommer viktigt. Och sen kan man ju säga så här att det finns någonting som är genomgående, inte bara för folkhögskolor och även för studieförbund, det här sista. Alltså man tycker ett meningslöst förslag, därför att ställer man upp ett antal kriterier, då kommer alla uppfylla de här. Och då blir det ingen omfördelning. Men man kan ju också tycka att är det inte bra att man ska uppfylla det här? Men man tänker inte så, utan det är ju samma pott som ska omfördelas. Och då är inte det lika viktigt, va? Utan vi kan ju tycka att ska man inte bra om man uppfyller vissa kvalitativa element och så. Men det är någonting som man inte riktigt. Och då kan man säga att det här med kvalitetsfrågor, när det kom till kansliet, så kom man ju på att det fanns för mycket invändningar helt enkelt mot sådana här kriterier. Och vi kan ju också säga att man hade ju en kvalitetsgrupp några år innan, både för studieförbund och folkhögskolor, som jobbade med kvalitetsfrågor. Och det togs fram massa olika förslag på de här konferenserna, och man anlitade också Lena Lindgren i Göteborg, och det togs fram. Men det slutade med att rådet sa att vi ska inte ha några kvalitetskriterier som bestäms centralt. Det betyder inte att kvalitetsfrågor, att man inte jobbar med det. Det betyder bara att det skulle skötas på lokal nivå. Men uppifrån så ska man inte bestämma precis vad det är. Så man kan säga att det man kom fram till utifrån beredningsgruppens förslag var en viss modifiering. Alltså man tyckte man sänkte det här med att man skulle ha ett antal lärare per deltagarvecka, sänkte man något, omfördelningen blev lite mindre och så och så. Och det här med utvecklings- och profileringsbidraget, det behöll man. Det liksom fick vara kvar. Så man kan säga att beredningsgruppens förslag var två steg fram, ett steg bak. Och det fanns också väldigt mycket kritiska synpunkter från Rio centralt. Man tyckte att gruppen inte hade gjort en riktigt bra konsekvensanalys, en omvärldsanalys.
Man har inte funderat på hur det förhöll sig mellan RI och SKL-skolor och så vidare. Plus att det var inte riktigt förankrat. Det var en sån synpunkt. Så det var väl så att medlemmarna i den här gruppen var lite mer uppkäftiga kanske man har tänkt sig. Så att de hade en del förslag. Och det där kan ni också läsa om. Det är lite drama i den där, hur det här gick till då, kan jag tycka. När det gäller studieförbunden så var det så att deras utgångspunkter var ju dels det här, och det finns ju många härifrån som, det var helt enkelt en volymdrivande utveckling. Och det har man pratat om också redan när det började. Och det har funnits jättemycket kritik från Riksrevisionen och många andra att det är bara volymdrivande utveckling. Och man ville helt enkelt få bort det där. Man tyckte att antalet kulturarrangemang gjorde att det blev så här. Men också gjorde det så med studiecirklar. Man gjorde dem lite mindre och så fick man liksom mer bidrag. Så det var en väldig jakt helt enkelt. Och det andra skälet som vi tolkade var just att det skulle finnas kvalitativa element i detta. Och som ni ser, det fanns också i Riksrevisionen och från regeringen helt enkelt. Och utgångspunkterna var att man ville ha ett långsiktigt och förutsägbart bidragssystem för att man ska få goda förutsättningar. Och det här är också lite signifikativt för folkbildning. Man vill ha lite ett förutsägbart system så man vet vad som faktiskt gäller. Det skulle också vara en flexibel modell så man inte låste in verksamheten på något sätt, utan man skulle kunna förändra den lite grann. Men också att skapa förtroende och legitimitet så att även kommuner och landsting på något sätt vet vad som gällde, så det inte fanns massa olika modeller. Det är liksom det som var. Men man kan säga att det skiljer sig lite grann mellan folkhögskolorna, gruppen och studieförbunden som är vår tolkning. Folkhögskolorna blev lite mer ideologiskt inriktad på något sätt. Man skulle satsa på de som hade lägre utbildning och så vidare. Här blev en lite mer förhandlingssituation. Alltså, vi har beskrivit det här som lite grann som kriget om resurserna. Alltså man förhandlade, man gick hem och sa, men vad betyder det här för mig nu då? Jag går hem och räknar på det. Och ett system som alla kan leva med. Och då var det så att redan på första beredningsgruppsmötet så ville man hitta ett system som alla kan leva med. Och det var ju också titeln på första rapport. Alltså det gällde att komma fram till någonting. Samtidigt så betonar man ner det här med kvalitativa element som beredningsgruppen för folkhögskolor betonade väldigt mycket. Och då tycker man att det var väldigt svårt egentligen att göra med det här. Och precis som ni ser då längst ner, exempelvis utbildade cirkelledare, om man hade det, då skulle studieförbundet inom 2 år ha 100% utbildade ledare, och då skulle inte få en som helst omfördelning. Det är inte så att det i princip är bra att ha det, utan det skapar liksom ingen omfördelning, kan man göra som reflektion. Slutförslaget blev att man höjde, det finns ett grundbidrag och ett rörligt bidrag, och det höjdes från 60-75% och beräknat på ett visst sätt då. Och där kan ni ju titta exakt hur det är då. Men det var ju så att det fanns ju stridigheter även på slutet i det här. Några ville inte ha det, och man hela tiden har varit en fight, kan man säga. Och det är någonting som har återkommit om och om igen. Några känner sig förlorare, några känner sig vinnare. Och så kanske man har en ny förhandling och säger att den här gången kanske jag vinner och några andra förlorar. Det är den känslan vi får. Det är liksom det. Och det är klart, det är samma pott som ska fördelas, så det är egentligen inget onaturligt i sig då. Så här såg förhandlingarna ut i den här beredningsgrupperna. Nu är det en liten annan konstellation då. Vi har inte de här beredningsgrupperna klara, utan det är kansliet som tar fram förslaget då. Men det är liksom, så såg det ut vid det här tillfället. Ja. Och då kan vi säga så här, om vi gjorde lite reflektioner över den här processen. Så är det så att förändringar vill man gärna ha när man diskuterar på konferenser och si och så. Men inte i praktiken. För det är klart, den här beredningsgruppen för folkhögskolor, när de hörde diskussionerna på konferenserna, så var det väldigt mycket att men vi måste ju omfördela, vi måste göra si och så. Men sen när man kommer till den egna skolan eller egna förbundet, ja, då räknar man ju på vad får det här för konsekvenser för mig. Så man kan säga att egentligen är det så att systemet skapar få förändringar, och man vill ha stabilitet och förutsägbarhet. Det är liksom lite viktigare än förändring, om man nu ska prioritera. Och samtidigt ingen central styrning. Alltså egentligen ska ingen lägga sig i verksamheten.
Man gör det här som vi kallar särkoppling mellan bidragssystemet har sin roll och verksamheten liksom har en annan roll om man säger så. De ska liksom inte blandas ihop. Och det här med att inte blanda in verksamheten, man ska egentligen inte prioritera mellan verksamheterna. Man kan säga att på något sätt är ju alla verksamheter lika viktiga. Och dessutom är det ju så att man har två grupper, folkhögskolor och studieförbund. Men fördelningen är ungefär 50-50. Men hur ska man förändra den om man nu ska förändra? Vi säger ju samtidigt att förändring, det är ju inget egenvärde. Det är ju inte så vi säger, utan nu har man kommit fram till det här. Men det är det här vi kan se. Vad händer sen med dessa modeller? Ja. Ska Erik berätta. Kan ta den där. Ja. I vår implementeringsstudie är vi sen intresserade av vad händer när de här modellerna, som jag beskrivit hur de tas fram här på rådet, vad händer när de träffar eller reser in i bidragsmottagarna, in i studieförbunden och in i folkhögskolorna? Och då är det här en väldigt enkel, kanske banal schemat, men som ändå illustrerar en viktig skillnad. För de är 150, eller är det drygt 150 nu, så bidragsmodellen med alla delar i den direkt verksamhetsnivån. Folkhögskola som är liksom verksamhetsenheten måste ta hänsyn till vad rådet. På förbundssidan så finns det en mellannivå. Det betyder att det är förbundsnivån som är mottagare. Det här ger studieförbundens nationella organisation en central roll som vi måste förstå för att kunna säga något om vad statsbidraget har för styrande effekt ner i verksamheten. Det som händer här, det är att studieförbundens förbundsnivå översätter eller formar om det bidragssystem som Folkbildningsrådet har tagit fram. Så det som når verksamhetsnivån och avdelningen är inte detsamma som det som man på Folkbildningsrådet har beslutat. En genomgång av hur studieförbunden internt fördelar vidare statsbidragen visade att två studieförbund gör precis som Folkbildningsrådet gör. Man använder samma fördelningsgrunder för vidarefördelning till sina avdelningar. Tre studieförbund har mindre avvikelser i fördelningsmodellen. Men fyra studieförbund har på vad som pappret kan se ut som en liknande struktur som Folkbildningsrådet, men som har betydande skillnader i fördelning. Och ett studieförbund gör på ett helt eget sätt som inte går att liksom placera in i någon sån här mall. Det gör att det är helt olika styrsignaler via fördelningssystemet som når verksamhetsnivån. Så det är i princip omöjligt att tala om att statsbidraget som det utformas uppe på Folkbildningsrådet skulle fungera som någon slags enhetlig styrkedja eller sända samma styrsignaler om vad som är viktigt ner till avdelningarna i studieförbunden. Den här översättningen som sker på förbundsnivån, den, alltså jag tror man kan förstå den som att förbundsnivån känner sin organisation och känner ett ansvar eller en vilja att anpassa de ekonomiska styrsystemen efter avdelningarnas förutsättningar, efter förbundets profil. Man kanske inte har så mycket av tradition verksamhet mot de grupper som är föremål för förstärkningsbidrag till exempel. Så man liksom tar sitt uppdrag, alltså man kan ju beskriva som antingen tar man chansen att göra en förändring eller så tar man sitt uppdrag som studieförbundsnivå på allvar och ser hur kan vi anpassa det här systemet för att det ska passa oss och fungera för våra avdelningar
som bedriver verksamheten. Det som också verkar ske, det är att studieförbundets förbundsnivå som mottagare av statsbidraget, i det där så ger det, tror vi då, en legitim bas för att vara med och också styra över avdelningarna. Det här är tydligt både i intervjuer som vi har gjort, men också i den enkätundersökning bland studieförbundets avdelningar som vi har genomfört. Att man tycker att studieförbundets förbundsnivå genom prioriterade områden, genom verksamhetsplaner, är med och styr avdelningens verksamhet i stor utsträckning. I lika stor utsträckning som avdelningens styrelse eller de lokala medlemsorganisationerna. Så liksom förbundsnivån är en viktig aktör här internt i förbundet. Två förbundsrektorer säger så här: det starkaste maktmedlet vi har gentemot regionerna är statsbidraget. De skulle inte klara sig på egen hand. Eller det andra, ibland upplever de lokala medlemsorganisationerna att det är deras studieförbund. Och det är det ju, men det är inte deras statsbidrag. Och ibland när de har sagt att vi gör faktiskt som vi vill, så har jag sagt, ja visst, fine, men då behåller jag statsbidraget. Och så har jag försökt förklara att ja, ni äger organisationen lokalt, det kan jag inte säga annat än att de gör. Men de äger inte finansieringen, för den äger förbundsstyrelsen. Och det här skiljer sig givetvis mellan olika förbund. Men jag tror om man pratar lokalt, så är det många som känner igen sig i att förbundsnivån är viktiga. Och att det här är väldigt, för civilsamhället i alla fall, väldigt sammanhållna organisationer och aktörer som liksom har tydliga nationella strategier och ibland marknadsanpassade marknadsplaner och pratar om sina konkurrensfördelar. Alltså man går med ganska gemensamma steg. De här två skillnaderna då i implementeringsförutsättningar av vad som händer när systemen möter, har vi i rapporten försökt beskriva som att Folkbildningsrådet kan liksom antingen spela biljard eller rugby med sina bidragsmottagare i någon slags styrningshänseende. Som Rolf sa, så handlar det väldigt mycket om omfördelning snarare än fördelning av statsbidrag. Det är en pott, och det som alla pratar om, hur ska den där potten omfördelas? För ska jag få mer, så ska någon annan få mindre. Det är liksom grundförutsättningen här. Och då löser ju Folkbildningsrådet det där på i princip då två olika sätt. För folkhögskolorna så bestämmer man själva över omfördelningen. Man säger, ni får så här många deltagarveckor och en deltagarvecka är värd så här mycket. Och så säger man då att ja, men vi ska göra de mindre lite större och de större lite mindre. Och bestämmer centralt över omfördelningen. På studieförbundssidan är det mer så i alla fall, även om det är ett väldigt högt grundbidrag på 75% som liksom ligger i botten. Att man ger spelregler för studieförbunden att själva spela eller slåss om statsbidraget. Där har studieförbunden själva möjlighet att genom att öka sin verksamhet mer än andra växa. Den möjligheten har ju inte folkhögskolorna alls. Den här metaforen då, så är liksom grundtanken är att i biljard så spelar du liksom matematiskt uttänkt och uträknat. Om jag puttar på den här bollen, om jag sänder in de här styrsignalerna till den här bollen, så hoppas jag att det ska träffa nästa boll som ska göra som jag har bestämt. Alltså den ska liksom skjutas åt att göra lite mer så. Vi tror att det liksom gör att folkhögskolorna tvingas in eller intar något slags reaktivt förhållningssätt till Folkbildningsrådets bidragssystem. Man ska liksom ticka av de krav som ställs i systemen. I rugbymatchen så är det mycket mer så att jag slänger ut bollen på planen eller jag passar till den här spelaren som sen har möjlighet att forma sitt bidragssystem lite själv, anpassade för organisationen. Alltså man har som studieförbund fler handlingsalternativ när man tar emot bollen som kommer från Folkbildningsrådet. Och kan därför vara mer aktiva själva i utformningen av styrningen och vad som ska hända med de signalerna som kommer härifrån.
Jag ska då säga något kort om effekter och förändringar i bidragsmodellen. Vi beskriver som utomstående betraktare de förändringarna som gjordes som relativt små. Och hade därför inte förväntat oss att kunna se några större effekter av de förändringar som gjordes i bidragssystemet. Man kan sedan givetvis säga att bidragssystemet som sådan ger väldigt stora effekter. Det är lite svårare att mäta och säga något om, men vi har några tankar kring det också. Men man kan säga att hälften av folkhögskolorna menar att bidragsmodellerna, förändringarna i dem, då har påverkat dem på något sätt. Och det är både positiv och negativ riktning. Någon skriver att vi fick lägga ner en kurs med förstärkningsbidrag för att det sjönk. Och, ja, någon annan skriver mer om administrativa förändringar som de har varit tvungna att göra. När det gäller omfördelningen då av deltagarveckor så kan man bara konstatera att det är ungefär 1,5 promille av det totala antalet deltagarveckor som omfördelades i och med den nya modellen. Och en del skolor tycker givetvis att det är helt fruktansvärt att vi blir av med 10 deltagarveckor och att någon annan fick dem. Men på det stora hela så är det ändå mindre förändringar. Likadant så är det svårt att se några stora förändringar hos studieförbunden, och det här är hos avdelningarna som vi har frågat om detta. 39% menar att de gör något annat än annorlunda än förut. Men när man tittar på vad de säger att de gör annorlunda, så handlar det mer om att vi har förändrat administrationen kring förstärkningsbidraget, eller att man skriver lite vagt att vi försöker lite mer nå några fler unika deltagare. Det är ingen som kan beskriva några stora revolutionerande förändringar som de har varit tvungna att göra. Om vi nu liksom har gått igenom implementering och effekter så kan vi ställa oss frågan som vi liksom antyder i titeln. Det här med styrning då. Vad är det här systemet styr? Och då ska jag ta ett exempel från studieförbundssfären. Där vi har som sagt gjort en enkätundersökning hos avdelningarna och frågat avdelningscheferna om vad styr er verksamhet. De har fått ett 20-tal olika aktörer eller företeelser som kan tänka styra dem och fått säga i vilken utsträckning det sker och vad de aktörerna eller företeelserna styr. Och denna finns redovisad helt i rapporten. Men jag ska bara lyfta upp det här. För vi frågar också, men vad styr till exempel Folkbildningsrådet? Eller till exempel studieförbundens nationella nivå? Eller den lokala efterfrågan hos individer eller civilsamhälle? Och då får man liksom en givetvis spretig bild. Men det finns ändå tydliga tendenser som jag tror är värda att reflektera över. Det som är väldigt tydligt att statsbidraget och de tre verksamhetsformerna, det är det som styr formen. Alltså framförallt så är det formen på verksamheten som man styr. Man är liksom inrutad i de här tre verksamhetsformerna har vi. Vi måste få all vår verksamhet att passa i de här verksamhetsformerna. Innehållet i verksamheten, där svarar man att men det är efterfrågan hos individer och det lokala civilsamhället som styr det. I kombination med vad studieförbundet då har för ideologisk profil och dess medlemsorganisationer och vad vår personal och ledare kan göra. Men även målgruppen så kommer statsbidraget och statens syfte med bidraget långt, långt ner. Och det är kanske liksom mer förvånande. För där är väl ändå statens syften och de verksamhetsområden som har funnits tydligare. Men där menar man att det är förbundets prioriterade områden och andra förbundsinterna variabler, som jag kallat det här, som avdelningsstyr, som styr det framför allt. Men det här är genomgående, det är värt att stanna upp kring statens syften för verksamheten. För de är väldigt kända i min bedömning. Det har vi inte mätt, men många pratar om dem även lokalt ute i avdelningar. Om vad statens syfte med bidraget är.
det verkar finnas en tilltro till att denna ideologiska styrning på något sätt ska fungera och vara kraftfull. Men våra intervjuer med lokala chefer i studieförbundet, alltså de är väldigt tydliga med att syftena är kända. Vi vet liksom vad syftena är. Och de är bra och lever i vad de kallar folkbildningspoesin som vi talar tillsammans. Men de är samtidigt så övergripande att de inte fungerar styrande i den meningen att de kan staka ut en riktning framåt eller användas för att göra prioriteringar mellan verksamheten. En sa att intentionen med syftena är att verbalisera en ganska vag känsla av att folkbildning är bra och viktig. Men att det inte är statens intention att det i någon högre utsträckning genom syftena påverkar studieförbunden. Och jag tror det ligger mycket i det citatet. Om man nu tar det här och försöker liksom ta ett steg tillbaka och se, vad är det man pratar om? Vad är det som händer när man liksom rör sig kring de här statsbidragssystemen? Så skulle man kunna prata om några, alltså, utgångspunkter, eller varför ser man över de här hela tiden, de här systemen? Och då tror vi att det finns i alla fall tre teman som liksom återkommer i allt vårt material. Det första handlade om vikten av ett legitimt system. Alltså då pratar man både externt och internt. Externt i den mån att vi måste ha ett system som är trovärdigt gentemot den som vi får pengarna av. Alltså gentemot staten. Och det handlar då både om att processen för att ta fram sådana här system, att vi är ense inom folkbildningen är viktigt, att vi inte bråkar för mycket, men också hur systemet är utformat, att det är liksom rättssäkert, transparent och så vidare. Och varför är det här viktigt? Jo, det är viktigt för att alla verkar vilja värna Folkbildningsrådets uppdrag att vara den som har hand om statens bidrag till Folkbildningsrådet. Alltså systemet kan liksom inte lösa Folkbildningsrådets legitimitet i att vara den aktören som har hand om det här. Men det får absolut inte skada den legitimiteten. Sen är det också viktigt externt att det är bra system så att kommun och landsting kan göra ungefär likadant. Så att inte aktörerna där ute, avdelningarna eller folkhögskolorna har liksom tre olika offentliga styrsystem att ta hänsyn till och rapportera på olika sätt i. Och internt är det viktigt för att man liksom ser ett värde i att man fördelar medel vidare på ungefär samma sätt. Så systemet måste upplevas som användbart för studieförbunden då i första hand, så att man kan använda det internt. Den andra så här området, det handlar om att det måste vara ett rättvist system. Och det där ni som liksom finns i verksamheten vet att det här är något som man har väldigt mycket åsikter om. För studieförbunden så handlar det väldigt mycket om diskussionen om bidrag per studietimme. Att de som tycker att det är ett orättvist system då, menar att vi får så olika per studietimme. Och det har att göra med trögheten i systemet. Och jag kan inte förklara liksom hur det har uppstått tekniskt. Det har vi skrivit om i rapporten. Men det är ju lätt att ta fram siffror. Vi vet hur många studietimmar alla producerar. Man kan i och för sig diskutera hur de räknas fram. Men då har studieförbunden olika mycket statsbidrag per studietimme. Och skillnaden är i det nya systemet någonstans från 70 till 140 kronor per studietimme. Så det är ganska stora skillnader, och det här har man också kritiserat från Riksrevisionens sida. Så där liksom är en rättvise aspekt hos studieförbunden. I folkhögskolefallet så verkar rättviseaspekten snarare handla om rättvisa mellan RIO och SKL. Skolor eller rörelsefolkhögskolor och landstingsdrivna folkhögskolor. Och då mer utifrån att man upplever sig ha så olika förutsättningar för att bedriva verksamheten. Och så ska jag skynda på. Och det här Rolf pratade mycket om.
Alltså men ett så rent system som möjligt. Så lite centralstyrning som möjligt. Säger vi korta så att inte jag tar upp all tid här. Sammanfattningsvis så kan man väl då säga att det finns en intern ambivalens till om de här systemen överhuvudtaget ska användas som styrsystem. Ska de styra eller inte? Och den liksom handlar om det här. Alltså vi vill ha ett så rent system som möjligt. Fritt från centralstyrning. För samtidigt så inser vi att det måste innehålla kopplingar till statens mål och syften. För att vinna legitimitet externt. Alltså vi måste jobba med kvalitetsfrågor. För det har staten varit så tydlig med så länge. Och vi liksom gör ett stort arbete där. Men vi får inte låta de där kvalitetsfrågorna påverka bidragsfördelningen. Och det verkar finnas en acceptans att styra former. Alltså det är i alla fall väldigt få som klagar kring det. Men liksom former och enkla volymmått kopplade till formerna är okej. Men att på allvar styra innehåll och målgrupp med hjälp av statsbidragssystemet, det diskuteras inte i de processerna vi har studerat. Alltså det finns en motvilja mot att värdera verksamheter mot varandra. Bra. Det var det här interna ambivalensen, men vi har också tittat naturligtvis på den här externa. Därför att regering och riksdag är i högsta grad inblandad i detta system. Och då kan man säga så här att ja, när det gäller kvalitet så har ju staten påpekat detta än rådet bildades och säkert innan dess då. Och det har kommit fram kritik ifrån utomstående och från forskningshåll och alla möjliga håll. Och sen är det så när regeringen sen ska ta ställning till det där så känns det som att man vill egentligen inte gå ifrån den här roll- och ansvarsfördelningen. Alltså man är väldigt hård och säger nej men nu måste rådet ta in detta med kvalitativa element. Men så säger man samtidigt ja man ska fortsätta hålla sig informerad om det hela. Alltså man vill inte riktigt styra utan man vill påpeka men inte riktigt styra. När det gäller utvärdering så kan man ju läsa i varje proposition hur bra folkbildningen är. Alltså den uppfyller i stort sett alla syften och den är jättebra. Men samtidigt ska den alltid utvärderas. Så säger man liksom meningen efter men vi måste också utvärdera syftena igen. Så frågan om det här är lite som man brukar säga i utvärderingssammanhang, om det är liksom lite rituellt. Vi ska säga utvärdering, det är viktigt. Men är det så att det bara görs men kanske inte riktigt har så stor funktion. Så att det här tycker vi också är en väldigt stor ambivalens på något sätt. Samtidigt kan man säga tycker vi Maria Arnholm sammanfattar det här egentligen ganska bra med den här dubbla rollen. Både från statsmakternas sida och så internt. Va? Man säger att rådet har ju en dubbelroll. Alltså man ska ta hänsyn till det staten säger men man ska också ta hänsyn till vad medlemmarna säger. Samtidigt säger hon att vi i kammaren då har ju också, det blir också dubbla roller. Alltså vi måste ju ta hänsyn till vad skattebetalarna säger. Och vad de andra säger. Så att man kan säga att man har, det är en svårstyrbar verksamhet. Man vill både lite styra och inte styra. Men så här ser det ut. Alltså man har valt det här systemet helt enkelt. Så att det är den här avvägningen man får göra. Sen kan man säga så här, för den som vill liksom stöta sig med systemet eller ifrågasätta systemet så är det ju väldigt svårt. För att det är så stor politisk enighet. Alltså ungefär som Erik Amnå sa i sin utredning, den som ifrågasätter folkbildningen liksom ifrågasätter hela den demokratiska processen i Sverige. Och vem vinner röster på att folkbildningen? Det är ju inte någon sorts röst så säger vi. Det är ingen som skulle få mer röster för det utan kanske precis tvärtom. Vem vågar utmana det hela? Och man kan säga så här, det är klart det är inte heller så lätt som Lars Ohly sa i debatten förra året. Jag tycker att folkbildning är väldigt vackert. Jag kommer med en fas att fortsätta att protestera så fort någon säger någonting negativt om folkbildningen som sådan. Och hur förändrar man då eller utmanar ett sådant system?
Alltså vi har ju inte utmanat systemet så. Vi har försökt tala om ungefär hur det ser ut. Och kommit fram till hela den här korporativa modellen. Och det här är ett exempel på det. Har just, det ser ut på det här sättet. Däremot säger vi ju inte att något annat system är bättre eller sämre. Utan vi har talat om ungefär så här uppfattar vi det hela. Samtidigt har man ju kommit överens om från staten och här att vi ska ha det här systemet. Och det blir det här liksom dubbla rollen. Och det, vi har valt den modellen helt enkelt. Och då får man argumentera för en annan modell om man nu vill det. Då. Men, så att vi är bara som vi tycker utomstående betraktare har just har. Det är de här iakttagelserna vi har gjort. Så finns det naturligtvis mycket mer bakom det här som vi har inte varit med på alla möten och det ena och andra. Men som sagt, va, ungefär som Elisabeth sa innan, det är ju det är vår betraktelse av det här. Och det har ändå ändrats lite grann sen vi gjorde vår första rapport. Om det beror på oss, vet inte vi då, men vi hoppas att vi har haft någon liten påverkan på någonting i alla fall. Så att, ja, mer fakta och så kan ni läsa i de här plus de tidigare rapporterna. Så att det är vår lilla analys av detta uppdrag som vi har fått. Mm. Bra. Tack så mycket. Ni har nu sammanfattat 3 rapporter på 45 minuter. Vi hinner inte med allt, men jag vill ändå öppna nu för frågor i publiken. Och ni får hemskt gärna ställa er upp och säga namn och var ni kommer ifrån när ni ställer er fråga. Vi har ungefär 10 minuter på oss. Ja. Ja, då fortsätter vi. Men vi kan väl också, något som jag funderar på, är något som ni har tänkt på när ni har gjort den här rapporten? Något som ni tycker är, som har förvånat er eller som är, tycker är intressant i de resultat ni har kommit fram till? Ja, du kan börja. Nej, men jag tror kanske den liksom, kärnan är det här hur man balanserar. Och att Folkbildningsrådet och folkbildningssfären har att balansera i styrningsfrågan. Alltså jag tycker det är en intressant och väldigt svår balansgång tror jag som man måste gå. För att det är så mycket pengar och det är också så skilda verksamheter på många sätt, folkhögskola och studieförbund. Och att få ihop det där och att hitta liksom, men vad är acceptabel styrning i ett fritt och frivilligt folkbildningsarbete? Tror jag är liksom klon. Och att ändå så, det tycker jag själv är liksom intressant, att så tydligt kunna visa hur organisatoriska former här på Folkbildningsrådet, hur man väljer att organisera sitt arbete också påverkar vilka system det är som används. Och kanske, ja, det är ju väldigt spännande att se när man nu har valt en ny modell att organisera beredningen av nya bidragssystem. Vilka skillnader det kommer ge eller inte ge i hur systemen är utformade. Så det ska jag fortsätta följa med intresse. Mm. Alltså vi gjorde ju också den här slutsatsen i rapporten att vart tog verksamheten vägen? Alltså vi har inte tittat på verksamheten. Men i själva förhandlingssituationen så är det lite så att systemet liksom står lite för sig själv. Va? För man kan ju tycka då att man argumenterar för att så här ska vi göra nu och så här ska vi göra nu. Då. Men vad är liksom själva analysen bakom? Är det så att det leder till bättre verksamhet? Vad vet vi om verksamheten tidigare? Betyder ökat grundbidrag att vi liksom åstadkommer det vi ska göra utifrån syften eller så? Va? Så att, och det är här vi pratar om särkoppling. Alltså systemet ser till att det finns förutsättningar för en verksamhet. Men verksamheterna får drivas. Och det har man liksom sagt att alltså alla verksamheter är ungefär lika mycket värda. Ska man ändra ett system på något sätt mer radikalt, då måste man ju säga kanske att men vi tycker att den här verksamheten är mer värd än den andra. Annars blir ju det här lite småjusteringar. Jag tror att det är väldigt svårt att ändra om man inte tar ställning till just verksamheten. Och jag vet att någon i kommentarerna från rådet i vår första rapport så stod det så här, ja men om någon går dåligt verksamhet
Vad ska vi göra då då? Om någon går bra, ska de, det är ungefär som man pratar om produktivitet, den som har ökat produktivitet. Det kanske man ska ta bort för det går så bra ändå. Eller de som har dåligt, ska de få mera eller och så vidare. Men det är den prioriteringen man får göra helt enkelt i alla verksamheter. Man får bestämma att ja, vi satsar 95% i Malmö för där ser vi ett problem. Men Folkhögskolor och studieförbund vill ju ha denna liksom säkerhet. Och jag vet på att på en av de första mötena i beredningsgruppen som vi hade med folkhögskolor så sa man, finns det någon verksamhet som vet att liksom 95-97% är säkerställd utan någon verksamhet i staten? Det är väldigt få som har det. Så att ni ska vara ganska glada att ni har den typen av säkerhet. Men vi kan tycka då i hur kommer verksamheten in i diskussionen? För vi har ju pratat om varför omprövar man ett system? Och att man gör det var femte år, det är inget konstigt, för det händer väldigt mycket. Men det blir också lite gärna så här misstänksamhet, vad gör att de andra går så bra och så. Liksom det, grunderna är lite mera så, va? Snarare än, ja men, vad är det nu vi har åstadkommit? Så att säga. Så att det där kopplingen. Va? Det tycker jag är lite, som håller på med utvärderingsfrågor och så kan tycka att vad gör man med det där då? Är allt lika mycket värt eller så? Så att, ja. Frågor i publiken? Jag tycker det är, vi bör säga någonting. Alla är ju inte hemma på, när ni säger så här, nu har ni ju redan ett annat system. Ja, så kanske det kan vara viktigt ändå att säga att våra medlemmar, vi har ju ett tvåårsmöte kan man säga, två representantskapsmöten. Och det är de här tre stora medlemmarna som då avgör, tillsätter styrelse och avgör också inriktningen och uppdraget till Folkbildningsrådet. Och det man valde då 2013, det var att renodla, kan man säga, ännu mer Folkbildningsrådets uppdrag. Vi skulle enbart svara för myndighetsuppgifter om man hittade en annan lösning för de medlemsuppdrag som vi då hade 2013. Och samtidigt var man överens också om att när det gällde bidragsfrågor, bidragssystemfrågor och så vidare, så ville man inte ha beredningsgrupper med inflytande från enskilda representanter från medlemmarna eller underförstått bidragsmottagarna, utan man ville ha ändå en transparent, öppen process att Folkbildningsrådet plockar fram underlagen, man har remissomgång presenterade och man slutgiltigt fattar beslut. Och det är det som är det nya och det är den modellen som vi då praktiserar nu kan man säga för första gången. Och vad resultatet blir av det, det vet vi ju inte om. Jag bara vill att säga det så att man är klar med vad som är skillnaden. Och även styrelsens sammansättning är ju lite annorlunda också. För sig. Det är lika ja, bra att sammansättningen kanske inte är så annorlunda, utan det är snarare hur man utser styrelsen. Ja, just det. För det tror jag finns många likheter med tidigare styrelser. Utan det är att nu har man en valberedning och nu väljer man hela styrelsen vid årsmötet. Tidigare så utsåg de tre medlemmarna de representanter som fanns i styrelsen. Det var inte en öppen process. Nu utses alla ledamöter gemensamt. Det var bara ordförande som gjorde det tidigare. Men själva representation eller man säger kompetens i styrelsen kan man inte säga principiellt är helt annorlunda. Vi har haft många av politisk börd så att säga tidigare i vår styrelse också. Bra. Men då den här frågan som ni då ställer, som är liksom titeln för själva rapporten, eller att styra eller icke styra, den får vi egentligen aldrig riktigt något svar på. Nej, men alltså det är ju på något sätt lite både, alltså det är så man har valt, va? Alltså man vill att man i det här systemet kort, då har man ju valt att rådet, precis som många andra de sköter själva för det, för man har, grunden var ju då att man tycker att de som håller på med verksamheten kan den bäst. Det är ett professionellt ställningstagande så då. Det är liksom det man har valt. Och då får man ju ta för- och nackdelar. Och samtidigt kan man ju då, får man inte den här fördelningen kanske mellan, är det fördelning mellan studieförbund, folkhögskola, ska den se annorlunda ut? Alltså det fanns motioner i riksdagen när det här inrättades som sa att nej, egentligen borde riksdagen bestämma förhållandet mellan studieförbund och folkhögskolor. Sen får man bestämma internt. Nu har det inte blivit så, men det fanns förslag på det. Alltså att, och hur den här fördelningen ska ske tror jag är väldigt svårt när man liksom har sina medlemmar här. Vad är det som, ska de få 40% av de andra 60? Hur får man igång ett sånt beslut? Det verkar nästan omöjligt så att det blir liksom justeringar. Så att det handlar om en avvägning precis som Erik också säger. Alltså man får ta för- och nackdelar med ett system, men har vi något system som blir bättre då? Skulle det vara bättre om en myndighet satt och fördelade?
får man ta ställning. Är det bättre än så vidare? Va? Så att det är ju... Ja. Jag vill bara säga, man har inte heller satt en foten kring att vi inte ska styra eller att vi ska styra. Utan Folkbildningsrådet vill ju styra och liksom ger i bakgrundsdokument till bidragssystemen uttryck för att det här är styrsystem och vi ska styra den här riktningen. För samtidigt ska vi inte styra för mycket, utan bara lite. Så jag tror att den där frågan är liksom den som rådet lever med. Och sen är man ju pressad, va? Liksom rådet är som en sandwich. Man är liksom pressad uppifrån men också nedifrån. Det är liksom många myndigheter som har, nu är det inte den här myndigheten men som har den rollen. Så att det är ju en, det är en svår roll, men så. Mm. Yes, Micke Strömstedt. Jag är alldeles nytillträdd utvecklingschef på Studiefrämjandet. Så jag är lite helt vitt blad för mig kring allt detta. Jättespännande. Det som jag undrar, det är ju, för att det ser lite olika ut inom studieförbunden kring det här med antalet juridiska personer och liksom distrikt och avdelningar och sånt där. Vad har ni för några perspektiv belysta kring de olikheterna och hur det påverkar systemet? Så att säga? Mm. Inte så mycket i den här. Men jag tror att det där är en fråga som man skulle behöva liksom analysera djupare. Och då kan man, liksom de strukturförändringar som skett inom studieförbundsvärlden de senaste 15 åren, så finns det väldigt lite skrivet om. Men vi kan liksom inte se i vårt material när vi gör enkät hos avdelningarna att det liksom slår väldigt åt något håll. Att liksom de som har en mycket fler avdelningar sticker ut i hur man anser att förbundet styr eller inte. Utan, ja. Och de är lite för få för att liksom göra sådana analyser. Mm. Anders Öberg, Studieförbundet Vuxenskolan. Först en reflektion bara omkring det här. Vi har ju diskuterat det någon gång tidigare, du och jag, omkring styrning och inte styrning ifrån en förbundsnivå. Jag tror man måste hela tiden ha ett perspektiv också att det är en del i en mångfald. Det skiljer lite grann när det gäller folkhögskolorna och den här direktverksamheten. Den fråga som jag har, det är, har ni någon uppfattning om hur mycket kommer de utvärderingsmodeller som ju nu är på gång inom Statskontoret, kommer det att påverka det här? Finns det en risk, om jag får uttrycka mig så då, att de utvärderingsbitarna kommer att leda till att det politiska systemet kommer att vilja ha mycket mer påverkan och klåfingrighet i det här? Vi med många med oss har ju drivit ganska hårt att vi tycker att Statskontoret borde ha en referensgrupp med representanter från verksamheterna. Just för att, så att säga, få in det perspektivet. Mm. Mm. Alltså jag, vad jag förstår då på intervju, vi har intervjuat departementet. Vad Statskontoret ska göra, i alla fall som vi uppfattar det, är att ta fram indikatorer för olika saker. Personligen, om man nu får säga personligen, så är jag livrädd för detta indikatorträsk som finns i varenda verksamhet i hela statsförvaltningen. Allt ska vara indikatorer och alla vet att indikatorer missköts något otroligt. Därför att man jobbar ju mot att uppfylla indikatorer. Det har vi inte bara polis, alltså vi har ju jättemycket. Och då kan jag tycka så här att det som försvinner är ju faktiskt analysen, därför att det blir, man lever bara på indikatorer. Jag tycker att hela det här samhället har blivit liksom siffermässigt utan att... Så när Lena Lindgren pratar om utvärderingsmonstret, som egentligen handlar om uppföljningssystem, så kan jag tycka att det görs för få bra utvärderingar som är analys. Det är det som saknas. Det är liksom inte siffrorna. Och det kan jag tycka är en liten fara, att ska vi få... Jag vet bara en historia, jag ska dra den då. Jag har en kollega, en amerikansk, som har jobbat väldigt mycket med i olika länder. Och han var i Kenya och satt på en middag. Och då var det utbildningsministern där. Och så sa hon till den här killen, Ray Riss som han heter. Då sa hon så här, ja vi har 300. Och sa han, vadå 300? Ja, vi har lyckats få 300 indikatorer på utbildningssystemet. Och då sa han bara, jag beklagar. Och sen pratade inte hon med honom mer. Så att,
Alltså det är ju den här trendmässiga, tycker jag, alla ska följa någon sorts trend, är ju liksom beklagligt, kan jag tycka. Så att ingen tänker egentligen själv numera, utan det ska bara... Så det är det jag skulle tycka vara rädd för faktiskt, om jag, min personliga åsikt om detta. Vi får låta det bli sista ordet. Ja, just det. Tack för att ni kom hit idag. Ni får ingen present, men vi ger ett, via UNICEF, ett skolpaket som ger böcker och skolgång för barn. 4 barn, tror jag. Tack för att ni kom hit idag.